Tänk att vi människor har haft husdjur över 100 000 år och de blir ju allt mer som våra familjemedlemmar. Det känns också som folk skaffar allt fler både mindre och större husdjur. Mm. Nu ska vi fara till ett stall på Kimitoön. Där bor Anna von Wendt och hon har allt från katter till hästar. Hur många djur har du, Rikit? Jag har 10 hästar, 2 katter, 1 hund och så har jag faktiskt 6 får också. Okej, okay, wow. Vad allt krävs det för att ta hand om dem alla? Det är ju en massa djur. No, det är en massa djur. Vi har en gård här och det krävs mycket tid. Och man måste komma ihåg att med djuren måste man liksom... Det är morgon och det är på dagen och det är på kvällen. De måste få mat och vatten och man kan inte bara lämna dem. Att det är mycket ansvar. Ni har röstat att vi ska rida idag och Anna, du har gjort en bana åt oss. Yes, det är hästagility och hundarna är också med. Perfekt. Det låter jätteroligt. Det ska bli bra. Som Anna just sa så krävs det jättemycket tid och att man tar ansvar om man har ett djur. Jag älskar hästar, jag har ridit i typ 20 år och skulle jättegärna vilja ha en egen häst, men... En häst kräver ju stallplats, mat, sadlar, tränsen och så vidare. Och så behöver de ju skos också ganska ofta. Mm. Och så har de nog mycket, mycket sån här. Nu är vi här i manegen och nu ska vi ha lite hästagility och hundarna är också med. Det börjar med det att ni ska hoppa upp på ryggen från pallen, rida över bommarna, dribbla runt stolparna och rida mellan de vida stolparna i andra änden. Hundarna är där och väntar på er och så ska ni med hundarna komma tillbaks och hoppa över de här bommarna och vattenhindren. Och vinnaren är den som är först i mål. Okay. Jag är färdig, känner jag. Yes. 1, 2, 3, ja! Här har vi lite fart på. Men helt tydligt så måste det här nu lösas på sommaren. Men grattis alla en gång.